Det är väl dags att släppa loss gänget här som det kliar i fingrarna på hela tiden. Och det är Patrik Isaksson med husbandet och titeln. Jag tycker den passar bra, för så här känner jag mig när jag är med dig. Hos dig är jag underbar. Härligt. Hos dig är jag stark, hos dig är jag underbar, hos dig har jag allt, där vågar jag stanna kvar. Men när du inte ser, när du inte rör mig, kan du ha hittat någon annan? Säg nu du ser mig, jag undrar om du hade kraft att ge dig av, eller mod att stanna kvar, våga bygga på något nytt. Jag undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, och kunna öppna dig som jag, vårt vara här och nu, för att du kräver ett svar. Tar ju slut när jag inte orkar mer. Om rädslan tar vid, när rädslan förstår mig mer, då kan jag inte se, kan jag inte röra dig och dig och dig. Ja, ja, då hittar någon annan. Säg nu hur du ser mig, jag undrar om du kraft och ge dig av, eller mod att stanna kvar, våga bygga på något nytt. Och jag undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, kunnat öppna dig som jag, vårt vara här och nu, för att det kräver ett svar. Då återstår det för oss att tacka för en fantastisk gala kväll. Hoppas ni haft det underbart där hemma. Vi har tyckt det varit helt fantastiskt att förmedla de här 9 priserna. Verkligen, stort tack. Fortsätt gärna lägga ut bilder en stund till. Vi finns kvar en liten stund. Hoppas ni haft en fantastisk kväll och på återseende. Nu kör vi! Jag undrar om du hade kraft att ge dig av, eller mod att stanna kvar, våga bygga på något nytt. Och jag undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, har kunnat öppna dig som jag aldrig har. Bort. Hos er är jag stark, hos er är jag underbar. Jag undrar om du hade kraft att ge dig av, eller mod att stanna kvar, våga bygga. Kom igen, säg det då, säg det då. Har kunnat ge och kunnat ta, kunna öppna dig som jag, vårt vara här och nu, för att du kräver ett svar.
gör ni!